I'll be back. Välkommen till Sandviken. Vi står här med en bränslecellsbil från Toyota och Bengt Hallström från Toyota. Och den här typen av fordon kommer vi kunna se i Sandviken framöver eftersom vi kommer inviga en vätgastankstation i oktober förmodligen. Och ja, Bengt, vad är det som är speciellt med den här bilen? Det speciella är väl att både att vi har en bränslecellsbil som är så nära kopplad till den verksamheten inom Sandvik genom det som ni arbetar med, men också att det är ett steg i utvecklingen mot ett mer fossilfritt samhälle. Vi kan köra utan avgaser, vi har vattenånga som utsläpp från bilen och det är väldigt okomplicerat att köra. Det krävs ingenting speciellt. Och nu när ni i Sandviken satsar på infrastruktur för vätgas, ja, då öppnar det upp för en helt ny typ av mobilitet. Mm. Vi sa att det rann ut vatten på bilen innan. Många av oss är vana att se att det kanske droppar eller rinner vatten ur bilar från motorn eller främre delen av bilen. Och då är det ofta aircondition. I det här fallet så tryckte vi på en knapp för att helt enkelt tömma bränslestacken på vattnet som finns i den. Men det är någonting som normalt sker under gång, så att det är ingenting man behöver göra. Och så att vi kommer inte se att det är vattenpölar bakom bilar med den här tekniken.